En planet. En planet rör sig runt en stjärna. Jorden är en planet som rör sig runt solen. Flera planeter rör sig runt solen. 3. Jag förstår inte var han kommer från. Den lilla prinsen frågar mycket, men han hör inte mina frågor. Men efter några ord han säger börjar jag förstå. Vad är det där för sak? frågar prinsen när han ser mitt flygplan. Det är ingen sak. Det flyger. Det är ett flygplan. Det är mitt flygplan, säger jag. Jag är stolt över att få berätta för honom att jag flyger. Vad säger du? Faller du ner från himlen? Från vilken planet kommer du? frågar pojken. Den frågan säger något om honom. Kommer du från en annan planet? frågar jag. Han svarar inte. Han ser på mitt flygplan. Han skakar på huvudet. Det är sant att du inte kan komma så långt bort ifrån med det där. säger han. Han tänker länge. Han tar upp mitt lamm och ser på teckningen. Ni förstår hur förvånad jag är när han talar om en annan planet. Jag vill veta mer. Var kommer du ifrån? Min pojke. En asteroid. En asteroid rör sig runt en stjärna. Asteroider är mindre än planeter. Miljoner asteroider rör sig runt solen. Var bor du? Vart ska du gå med mitt får, frågar jag. Han tänker. Det är bra med lådan. Fåret kan bo i den på natten, svarar han. Ja, om du är snäll kan jag ge dig ett rep som du kan binda fåret med på dagen, säger jag. Binda fåret? Varför det? frågar den lille prinsen. Om du inte binder fåret kan det gå vilse, säger jag. Min vän skrattar högt. Vart tänker du att fåret går? Rakt fram, kanske? Hos mig är allt så litet, säger prinsen. Han ser lite ledsen ut. Det går inte att gå rakt fram så långt.